Nu ska det handla om någonting helt annat. Nyhetsflödet domineras ju av mycket elände ganska ofta. Det är kriminalitet och det är konflikter. Men vi behöver goda nyheter också. Ni som tittar på Nyhetsmorgon söndag vet att vi alltid försöker berätta historierna om vardagens hjältar. Vi har till exempel träffat den underbara personalen på äldreboendet Kungsljuset i Borlänge. Om ni minns det, Maria var där och badade bubbelpool och drack champagne med dem. Vi träffade ju också Olof som räddade livet faktiskt på Ellen genom att donera stamceller till henne. Vi träffade också eldsjälarna bakom Palla som gör äppelmust ihop med människor med olika typer av funktionsskillnader. Och så träffade vi också, om ni minns, Marianne, spårvagnsföraren som hjälpte Gabriella ur en hotfull situation på spårvagnen. Nu så ska ni få möta Moshe Kuchukaya. Under några år har Moshe Kuchukaya med sina äventyr samlat in stora summor till olika välgörande ändamål som UNICEF, Barncancerfonden och julbord för pensionärer. Han har bland annat levt som hemlös en hel månad, bestigit Mont Blanc och legat levande begravd i 48 timmar. Allt för att dra in pengar till de som behöver det allra mest. Moshe Kuchukaya, en sann vardagshjälte. Så är det. Man hade nästan velat ha liksom en applåd. Och en stor innovation. Ja, men eller hur? Så guldpappersbitar. Men det räcker med att jag säger tack för att du gör det du gör och välkommen hit. Tack, tack för att jag fick komma hit. Hörru du, du utsätter dig alltså för en massa påfrestningar själv. Och vi kan väl titta på hur det började. Vi har en bild på hur det startade nämligen. Du får berätta vad det är för någonting vi ser. Ja, det var... Det här känns inte alls säkert. Känns inte, va? Nej. Men jag hade kollat upp det på YouTube innan. Så... Alltså jag får svindel när jag ser det. Hade du någon säkerhetslina? Ja, du ser ju den lite. Ja, det är, den, det, är det som man ser där. Ja. Så jag hade ju festen vid ett... Jag hittade en sten där som jag kunde använda som ett ankare. Mm. Så... Och så hängde du dig ut från en klippa. Ja. Varför då? Det känns ganska korkat nu när man ser... När man ser bilden så undrar man. Nej, men det här var faktiskt starten till allting. Ja. Och du vet, man kom till en punkt i livet där man kände inte igen sig. Och många av de här sidorna som egentligen definierar mig dog ut lite. Så här, den här äventyrliga sidan, utforskande sidan. Mm. Så jag kom till det en punkt... Det blev liksom lite vardags... Ja, exakt. Det här mönstret. Mm. Så att jag bara, det här är inte så jag vill ha livet. Mm. Så då kom jag till en punkt där jag bara, nästa idé, oavsett vad det är så gör jag det, eller så slutar jag få de här idéerna. Mm. För det finns ingen vits att få en idé. Om du inte förverkligar. Om du inte själv sen tror på att, så får du säga det så tror jag att det här kommer inte göra i alla fall. Så, mm. så jag fick den här idén. Jag bara, att du okay. skulle hänga ut från en klippa? Ja, jag vet inte. Kändes dumt för alla andra, men för mig kändes det. Jag bara, okay, det här är ett sätt att väcka mig själv till liv igen. Ja. Gjorde du det då? Ja, det här var starten. Så nu är jag uppe i 6 projekt efter det. Just det. Och då undrar man ju så här, du ska få berätta lite om de andra projekten också. Men jag undrar ändå så här, det här får man ju inte pengar för. Nej, ingen hade gett mig en krona för det här. Det blir en bra Insta-moment, men det blir inga pengar. Alltså hur går det till när du liksom gör i ett i det här projekt? Fallet så fanns det inga tanke på insamling. Nej. Här fanns ingen tanke om att det här är först av många. Nej. Utan det var bara typ väcka mig själv till liv igen. Ja. Och sen kom vad var nästa projekt? Det var Kilimanjaro. Kilimanjaro? Så att jag hade, ja det var det här. Så jag ville bestiga berg i många år, så då tänkte jag bara, okay, men nu är det dags att ta tag i det. Ja. Och, hur gick det? Det gick, jag är på toppen. Jo, men var det inte där du fick försöka 2 gånger? Nej, det var på Mont Blanc ett år efter. Just det, just det. Så på Kilimanjaro gick det okej. Okay. Jag fick lite höjdsjuka ett tag, men jag kom upp. Så. Men då undrar jag så här, det här förtjänar man ju inte heller pengar på. Jo, det här fick jag faktiskt runt 80 000 till UNICEF. Exakt, men hur går det till? Ja, då är det så här, typ, jag kom på idén att okej, om jag vill göra de här sakerna, jag gör dem egentligen för min skull, men då kan jag lika gärna passa på att göra någonting för andra. Så att då har jag kopplat en insamling till varje projekt. Och jag märkte att det är ganska enkelt att få folk att donera om man gör någonting speciellt. Så då, men vilka kontakter du dina kompisar och säger så här, nu ska jag bestiga Kilimanjaro. Kontakter jag tjatar på. Du träffar folk alltså, och säger så här, jag bestiger Kilimanjaro om jag klarar det. Typ, hur mycket skänker du till UNICEF? Exakt. Sen har jag blivit väldigt duktig på att få in alltså, pengarna. Jag har upptäckt att man ska ställa frågan i en situation där det blir svårt att säga nej. Som om jag ska ge ett exempel nu, jag har ett projekt nu.
Vill du skänka till Barncancerfonden? Det blir ganska svårt att säga nej mitt i tv. Alltså när jag men det gör jag såklart jättegärna. Så det funkar. Och sen så när du har klarat din egen utmaning, då ringer du runt och bara, nu är det dags. Pay up. Och skänker man inte det man sagt, då hänger jag ut affischer på stan. Typ att... Nej, men jag har gjort det. Har ja, jag har en kompis, han fick en affisch. Han skänkte inte 50 spänn, så det blev tjafs. Så jag hängde ut honom på stan. Jag bara, den här personen har inte skänkt 50 spänn till Barncancerfonden. Oj. Så alla vet om det nu. Vi kollar vidare. Vad är nästa projekt som vi ska få se som nästa du har? Ja, det fanns ett litet projekt mellan, men det här är typ när jag var levande begravd. Varför då? Hur gick det till? Vad var det du gjorde då? Det här, jag har ju klaustrofobi, eller jag hade. Ja. Viktigt att säga, jag hade. Klaustrofobi, ja. Du är rädd för att vara instängd i trånga utrymmen. Så att jag tänkte typ, jag måste försöka övervinna här. Så jag försöker köra ett projekt där jag försöker övervinna min fobi. Mm. Och då kom jag på att det värsta som jag kan tänka mig är faktiskt att bli levande begravd. Mm. Och då kändes det bara, okej, men låt oss testa hur det kommer gå. Och jag tänkte så här, om jag fixar det värsta jag kan föreställa mig, så kommer allt annat blekna jämförelse. Ja. Så att om jag fastnar i en hiss så är det inte lika jobbigt längre. Men funkade det på det personliga planet? Jag har inte fastnat i en hiss än. Nej, men det känns okej. Du var instängd och levande begravd i den här kistan i hur länge? I 48 timmar. Och hur långt ner? En och en halv meter. Så att även om ni hade bestämt er för att jag vill upp, jag bryter, så hade det ändå tagit tid. Det hade tagit lite tid. Det måste ha varit helt vidrigt. Alltså det är inget jag rekommenderar någon att testa. Men hur mycket fick du ihop och till vad? Det här projektet var i kombination med Mont Blanc. Så när jag var klar, alltså i måndags, det var 48 timmar. Så på måndag var jag klar och sen onsdag var jag på Mont Blanc. Så från under jorden upp till toppen av berget. Så på typ på en vecka. Och vad gav det? Vad fick jag? Typ 80 000 till Barncancerfonden. Något sånt. Så att, det är väldigt ja, bra. Ja, det var ganska coolt att gå från ena till andra som sagt. Ja, extrema utmaningar. Vi tittar på nästa utmaning, för du har gjort flera. Ja, det är när jag var hemlös. Det är också ett speciellt projekt. Du bestämde dig för att du skulle vara hemlös i en månad. Mm. Och hur gick det till? Jag sov under... Var var du någonstans? Jönköping. Men du hade en kompis som bara körde dig till en stad. Jag fick inte veta vilken stad det var. Nej. Så de släppte av mig bara någonstans. Och sen du konstatera, jag är i Jönköping. Ja, och sen ska de plocka upp mig efter en månad. Varför gjorde du det? Det här var mer typ att man kom på sig själv att man gnäller, man klagar och man uppskattar inte det man har. Mm. Och jag tror att många av oss har fastnat i det tänket. Typ att vi gnäller över små saker. Mm. Och så jag tänkte, det här blir ett sätt att jag blir av med här. Jag vill uppskatta, alltså typ om jag testar att leva utan någonting så kanske jag uppskattar det jag har. Mm. Och sen kanske man lär sig se livet från ett annat perspektiv när man inte har någonting. Hur var det då? Ja, det var jobbigt. Alltså en månad är en lång tid att vara ensam. Och då ska man ändå veta att du visste ju att det finns ett slut på det. Exakt, eller du kunde ju när som helst ha brutit. Ja, precis. Det ser vi före och efter. Det här är för innan du gav dig ut för att vara hemlös i en månad och det här är efter. Du gick ner 9 kilo. 9 kilo. Men vad var det som var svårast med den månaden? Det här sociala. Ja. Och inte ha någon... För jag satte upp en regel också att jag fick inte snacka med någon. Om någon snackade med mig så fick jag snacka tillbaka. Men jag fick inte söka kontakt. Mm. Och det var för att den här månaden ska bli ännu jobbigare. För det är som du säger, jag vet ju att det finns ett slut. Ja. Och det gör att du inte hamnar i samma... att det inte blir lika jobbigt som om du verkligen var hemlös. Mm. Så att då testade jag den här månaden så jobbigt som möjligt. Och då var här ett sätt. Mm. Och den här sociala biten, typ att jag inte hade någon att snacka med, ingenting i en månad. Och när man ser folk, man går förbi en restaurang så ser man folk sitta och käka och ha kul. Och sen är man helt ensam och går och lägger sig och sover här. Så det var det jobbiga. Den här utmaningen, hur mycket pengar gav den och till vad? Oj, nu måste jag komma ihåg. Det här var till Barncancerfonden. Jag vet att du samlade ihop till pensionärer också. Ja, det var kistan och Mont Blanc. Så det här var till Barncancerfonden. Och jag tror jag fick in 70-80. 70-80 000, De brukar ligga där någonstans. Men sen vet jag också att du har...
Du har gjort en utmaning där du ska spela en låt på en scen, för du har scenskräck. Lite. Jag märks det inte. Nej, verkligen inte. Du har den märkligaste formen av scenskräck jag någonsin har sett. Jag är gärna med här i... Hej, jag måste erkänna dock. Just, jag är ganska hög på morfin där. Nej. Jo. Men jag hade inflammation i handen. Jag kunde inte spela gitarr, så jag fick ta det för att kunna spela. Jaha, du fick medicinskt. Jag bara, nej gud, nu spårade den här intervjun ur fullständigt. Exakt. Allting blev fel. Nej, men jag kunde inte spela. Alltså, jag var helt, min arm var, ja, men jag helt förstår. Min hand igen. Hör du, jag tycker det är fascinerande. Du utmanar dig själv, du utmanar även andra, och med hjälp av det så hjälper du andra människor. Tack snälla för det du gör, och tack snälla för att du ville komma hit. Ja, tack. Underbart.